Ibland är det ganska klumpigt gjorda förfalskningar. Det är väldigt, ganska lätt, eller väldigt lätt för oss att upptäcka. Men ibland är det inte alls det, utan de kan vara ganska sofistikerade så att man måste veta vad det är man letar efter. Det handlar om alla möjliga yrkeskategorier. I Södertälje har personer dömts för att ha använt falska examensintyg för syriska utbildningar till jurist, apotekare, sjuksköterska och lärare. Det är kriminellt att försöka ta sig fram på falska meriter. Och i allra värsta fall, ja, då skulle det kunna vara så att någon blir skadad. Habibi, jag vill ha shahadat jamia. Kulliyat tarbiya muallim saf. Dirasa 5 sanawat. Eh, tamam, mo mushkil hay. Eh, andkon hek shi? Mawjood ishma bidak mawjood. Vi bestämde oss för att testa hur lätt det är att få tag på falska examensbevis från Syrien. Vi skapade en falsk profil på nätet och till vår hjälp tog vi en journalist som fram till för några år sedan bodde i Syrien. Jag är Willem Sharmahi. Vi har en shahada jamia på 100 dollar. Vi har en shahada jamia som kan tåla med till 1000 dollar. Musajjal yam arsha fi raqam kull shi tawqi'. Shufu ma khatm al kharijiyya kaman. انتوا كيف عم تجيبوها؟ في حدا بيطالع لكم ورقة أصلية من الجامعة؟ طبعا احنا بنشتغلها بدمشق ومنجيبها بس ما لقيت ما لقيت قيود، واني اخي السويد ما بتراجع قيود.